talespersoner från regeringen säger att, citat, detta är det största intrånget mot vår säkerhet som någonsin har drabbat Sverige och det kommer få ödesdigra konsekvenser. Alla nationer påverkas och det pågår massiva insatser för att förhindra att informationen sprids. Slut citat. Ja. Det här var ditt ansvar. Vi kommer hålla dig till svars för det här. Och jag skulle föreslå att du löser uppgiften. Gör vad som helst, men gör det nu. Enligt uppgifter till nyhetsredaktionen så innehåller dokumenten hemligstämplat material som kommer förändra vår syn på vår frihet och som avslöjar hur världens ledare systematiskt förhindrat det fria tänkandet. Yeah! Oh! Fan vad gött! Kampan! Men vad fan har du på telefonen? Man hittar oss. Vi måste ta upp på allt och få ut informationen nu! Jag har aldrig gjort det. Du är överens om det här allihopa. Jo, men vi kommer för fan att dö. Det är väl för fan bättre än alternativet. Vi var ju överens. Vi är väl överens.